Det var inte länge sedan röda mattan rullades ut på The Kodak Theatre i Los Angeles när filmvärldens alla stjärnor möttes upp under Oscarsgalan. På onsdagsmorgonen var det Olympias tur. Här var mattan i och för sig grön och kommer troligtvis aldrig beträdas av någon så stor stjärna som den i Los Angeles. Däremot ska den nya gräsplanen se till att publiken på Olympia får se en bättre och mer underhållande fotboll kommande säsong. Den sista tiden, inte minst i höstas här när vi spelade Royal League, så var kvaliteten, alltså den var undermålig. Rent ut sagt förnedrande tycker jag för spelarna att spela på sånt material. Det går inte att spela fotboll. Så för spelarna så är det ju en väldigt en kvalitativ höjning här nu. Inte minst för vår publik också. Vi har en publik som är trogen som kommer till Olympia år efter år och en ökad publiksiffra. Väldigt viktigt för dem att de får en plan som är vettig att spela bra fotboll på. Så att vi ska ha ett bra fotbollslag och en bra fotbollsplan. Ja, vi har importerat detta från England därför att vi var tvungna naturligtvis att ha en garant för att vi ska kunna få gräs vid denna tidpunkten. Så att det kommer från strax utanför York i England. Det är inte bara gräset det handlar om utan det är hela uppbyggnaden som är viktig. Det är minst lika mycket det som är under gräset som själva gräset. Vi har ju en sandbaserad uppbyggnad som gör att vi har en väldigt hög vattengenomsläpplighet på gräset. Och sen har vi värme också under. Så att det är 40 km värmeslingor under gräsmattan. Så ute i bädden här är det en 12-13 grader varmt nu, vilket är en förutsättning för att gräset ska kunna rota sig nu. Det har gått 9 veckor sedan det första spadtaget togs. På fredagen när allt gräs är på plats dröjde ytterligare cirka 6 veckor innan planen är spelduglig. Och Hans Karell är övertygad att planen ska hålla ett bra tag framöver. Ja, det var ju 100 år sedan som man la om gräsmattan här på Olympia. Vi får väl hoppas att det händer någonting inom de nästa 100 åren när det gäller den delen. Men naturligtvis, vi gör detta på lång sikt, va? Och med en bra skötsel och med bra väder som vi har nu också. För även om det regnar just nu så har vi tillräckligt varmt för att det skulle kunna bli bra. Så hoppas vi på en livslängd som är bra på det. Målsättningen att vi ska spela vår första hemmamatch här mot Gävle i slutet på april, i början på maj. Det kommer nog ett beslut idag faktiskt från förbundet när den matchen kommer att ske. Vi har ett önskemål den 26 april. Gävle är inte riktigt överens med oss, så vi får väl se. Men målbilden är i slutet på april, i början på maj.